Det var kändistätt på filmstaden Sergel då Pirates of the Caribbean 4 hade galapremiär på måndags eftermiddagen. Det har gått 8 år och 3 uppföljare sedan den första filmen hade premiär. Och många var som hade förhoppningar på att uppföljaren kunde hålla samma mått som originalfilmen. Mycket tack vare rollinnehavarna. Ja, men det är ju bra. Det är ju liksom Johnny Depp är ju alltid bra. Penelope. Visst var jag rätt? Penelope Cruz är ju fantastisk. De har ju ändå fått jäkligt bra skådisar nu till den här fyran. Men ettan är ju för jävla bra alltså. Alltså ettan, det är ju som med alla de där filmerna tycker jag. När Johnny Depp är med och Penelope Cruz är med så är förutsättningarna ganska goda, tror jag. Men det var inte alla som var övertygade om att vårens storfilm kommer att göra succé. Ja, du har ju rätt i det att ibland blir det ju sämre och sämre. Det kanske blir en Göta kanal det här, det vore ju tråkigt. Hur stor är egentligen oddsen att en uppföljningsfilm blir bättre än originalfilmen? Alltså minimala. Så du har inte så höga förväntningar på den här filmen? Men jag har aldrig sett 3D. Så att jag tycker det ska bli jättekul att se 3D-film. De filmerna, uppföljningarna som jag har sett på filmen, de har varit lite sådär. Så det ska bli väldigt intressant att se hur det här blir. Trots att antalet lyckade uppföljare är få så var det många som hade sina favoriter. Ja, Gudfadern. Jag absolut tycker att framförallt den sista, 3:an, var bättre. Kill Bill är ju förbannat bra, båda två. 2:an är ju skitbra i och med att hon får sån revansch till exempel. Jag kan säga att om jag jämför med Gudfadern som är min absoluta favorittrilogi så tycker jag 2:an nästan överträffar 1:an. Så det finns hopp för den här filmen? Det finns alltid hopp för allt i världen.